Ja, men vill ni veta hur jag gjorde det här fuskmoset? Ja, det är inte helt pulvermos och det är inte helt vanlig. Ta och kolla in klippet så ska jag allt visa er. Ja, men tja, välkommen till Hjalby kök, Sven här. Att leta genvägar i köket, ja det gör alla nu 2022. Ingen pallar stå och röra grytorna för länge. Så jag ska visa er hur man gör då någon form av fuskpotatismos, men den innehåller även riktig potatis. Ett par fasta potatisar. Ett par mjöliga potatisar. Och det här ska vi skala. Och så ska vi då, när vi har kokt dem, stött dem, addera potatismospulver. Så det blir då 50-50. Och det kommer funka jättebra. Och det är precis så ni får ute i gatuköken. Fuskpotatismos, som de säger. Äkta. Börja skala den mjöliga potatisen av märket, eller namnet, King Edward. King Edward, ja, jag tycker den lämpar sig mycket bra, utomordentligt bra till potatismos. Och det kan vara svårt ibland att hitta bra potatis i butiken. Man pallar inte skala. Och så letar man en genväg. Jag har den här. Tro mig. Så, ett par tråkiga potatisar. Och när man då skalat den. Om man vill så gå snabbt och koka det. Vi delar med 4 bitar. Jag har vatten i en kastrull som man lägger ner dem i. Ja, allt för att inte potatisen ska oxidera. Tro mig, den gör det. Men det tar åtminstone 10-15 minuter så bör man märka att det blir någon mörk hinna utanpå. Testa när ni har skalat och låt skalet ligga fram. Så kollar ni på den här ljusare sidan att den byter färg. Samma sak händer på potatisen. Där var potatisen skalad. Vi har delat den i mindre bitar, i kvartor, på med plattan, i med salt. Och det här tar ungefär en kvart. Och jag tänkte vara väldigt lat. Broccoli och blomkålsost och ostbiffar. Vegetariskt, det här kommer bli gott. Biffarna är för stekjärnet. Remoulad, ja det finns ju klipp på det sedan tidigare. Och potatisen är klar. Dags att hälla av vattnet. Där var potatisen färdig och kokt. Jag har i den här mjölk och smör. Ja, det här kommer bli tunt, men det löser jag med pulvermos. Så, det var klumparna jag ville åt. Den här killen. In med pulver, en deciliter ungefär till att börja med. Och sen vevar vi runt. Och så häller vi på lite mer vätska. Så vi blandar här. Lite mer pulver ska det i. Men inga stora mängder. Så. Fuskmoset är klart. Och nu smakar vi av det 50-50 fuskmoset. Mm. Man känner potatisbitarna. Kanske lite tunnare. Vi tar lite mer mjölk. Och den här gången kör vi lite kall mjölk. För den är väldigt varm. Vi ska äta strax.
och smaka av. Perfekt konsistens. Ja, nu är det dags att plejta. Mos. Lite fusk över det. Så lite persilja ovanpå. Svartpeppar. Och en vegusnitzel. Sen har vi remouladen. Ja, det finns klipp på det. Ja, men då är middagen klar. Låt mig presentera. Ja, det är någonstans 50-50 fuskmos. Alltså. Det är inte pulver och det är inte vanlig potatis enbart. Ja, det är 50-50 med en vegosnitzel, ost och broccoli. Och lite hemgjord remoulad. Alltså det här är sjukt gott, ska jag berätta. Mm. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas att inspirera er till lite små genvägar i köket. Så ses vi i nästa klipp, får ni ha det. Tja!